Hejsan allesammans! Pontus Jambier här, eller så kallad Pottish. Jag tänkte förklara för er idag vem jag är, vad jag gör i sin property och vad jag kommer lägga upp här för något content på sidan. Jag kan börja med att säga som sagt att jag heter Pontus Jambier och är 18 år gammal och bor i en stad som är Jag har varit ett e-sportfan hela mitt liv och jag har följt Counter-Strike-scenen sen gamla goda tiderna då Get Right, Set, Delpan och HeatoN spelade och alla dem. Ni vet vilka jag menar, ni som har varit med ett längre tag. Jag har självklart också följt andras e-sportspel som till exempel Starcraft 2 och League of Legends, vilket är också riktigt roliga spel. Många har också undrat vad jag gör i Team Property och det tänkte jag berätta nu. För er som inte vet så är jag en människa utåt, en utåtriktad person. Om det är någon fråga ni behöver så ska ni gå till mig så ska jag svara på den. Annars är jag också en streamer för Team Property. Det jag gör är att jag spelar spel under Team Properties logga. Jag vill deras bästa. Jag vill få ut så mycket jag kan som möjligt i deras namn då jag vill utveckla e-sporten och Team Property och göra dem till världens största e-sportorganisation. Det är mitt mål. För er som undrar vad det kommer jag kommer göra för något här så kommer jag upplåda väldigt många olika coola CSGO-tricks och tips. Jag kommer i alla fall nästa vecka kommer det vara smokes. Jag kommer visa er lite coola smokes jag hoppas att ni kommer gilla dem. Några kommer ni ha sett förut och några kommer ni, har ni inte sett alls. Det kan jag lova er. Och det kommer bli riktigt, riktigt kul. Så då har ni någonting att se fram emot. Men det var en liten kort introduktion angående mig själv och vem jag är. Jag hoppas att ni gillar det och jag hoppas att ni kommer in samma tid nästa vecka så ska ni få se på riktigt, riktigt troliga och coola saker så vi riktigt roligt tillsammans. Men det var allt för mig den här gången. Om ni har frågor så kan ni kolla under, över, I don't know, you name it. Men i alla fall, tack så mycket. Checka också ut vår Facebook-sida. och så syns vi då. Hej då!